Vilka funktioner beskriver de här graferna då? Så jag får börja med att skriva då svar här. Och så skriver vi den här första. I, A C H T Och då tittar jag på den och då hade jag ju en fast avgift som var 1000 och det motsvarar mitt M-värde. Och hur mycket den här Grafen då ökar varje timme. Det är ju 2000. Så då har jag alltså u lika med 1000. Adderat med 2000 per timme, alltså 2000x. Och den andra, den började på 3000, så m-värdet är alltså 3000. y värdet är lika med 3000. Plus. Och så ser jag att när x-värdet ökar ett steg ökar y-värdet med 1000 och det var ju det vi beskrev här. Så då blir det 1000 x på det där sättet.